10, 9, ignition sequence start, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, all engine running. Jag var långt, långt, långt borta. Hela jorden fick plats i mitt fönster. Jag navigerade efter stjärnorna och jag färdades i en ryslig fart, men det kändes inte alls. Det kändes som jag stod stilla, som om tiden stod stilla. Jag är på månens baksida. Jag är ensam nu. Ensam på riktigt. Ibland tänkte jag att jag egentligen inte passade att vara astronaut. På andra sidan månen glider jag fram i mörkret i en liten rymdkapsel. Enligt fysikens alla regler visste jag att jag kretsade kring månen på 110 kilometers höjd. Det fanns ingen risk att jag skulle krascha med något. Men tanken slog mig. Tänk om jag glider fram här och nästan skrapar i marken på en främmande planet.